Ja, kära vänner. Utan att låta som farbror Sven då. Alltså. Det är omvälvande tider. Det låter jag som Hagasässorna som vinkar på kajen när kryssaren passerar förbi. Ja, men vi kommer tillbaka till kryssare och allt möjligt. Vad det lider här, om vi vill. Ja, dramatik är bara förnamnet som alla ser just nu och... Det vecklar ut sig. Det är inte roligt att vara en av den djupa statens paladiner en dag som denna. Det är då alldeles, alldeles säkert. Vi ser de riktigt inbitna Stockholmsbyråkraterna komma upp i ljuset av verkligheten. Det är och förblir onsdagen. Det är den 14 april 2021. Och då är det dags, nu jävlar, nu är det dags för onsdagsmyset. Ja, det är som vanligt fantastiskt att se er utveckling. Det är det mest fantastiska av allting. Vi har också gjort avtryck på människor som finns utomlands eller agerar utomlands som alla kan se. Och vi har kontakt med dem naturligtvis. Och det är... En oerhörd spridning just nu i amerikanska medier och internationella medier av det vi förmedlar. Och det är naturligtvis väldigt, väldigt tacksamt för oss att vi får den draghjälpen så att inte det här landet ser ut som det består av bara en typ av människor med en given formatering. Det är ju trevligt sådär. Och som vanligt, tack för allt ni gör. Det är viktigt. Att ni stödjer kanalerna och det är viktigt med gåvor på Swish och Patreon för det här ska kunna fortsätta och för att vi ska kunna hålla på i den omfattning vi gör. Och det är jätte, jättebra med att ni fördjupar er på karlnorberg.se samt att ni följer telegramtjänsterna som nu ska börja censureras av Facebook, nej av Google. Okej, men ja, det är ju som det är nu med det här och det är som alla kan se så... Är vi ju på någon form av upplopp eller vad vi ska kalla det för då. Och ja, det är ju roligt att se att grunden i det här är inne i det också nu. Att det här med pengar, vad är det för någonting egentligen? Och vad innebär det att pengar är räntebelastade skulder som kontrolleras av enskilda parter och så vidare. Det här börjar ju få fäste. Och kontantnalle, han ligger rassligt till, milt sagt. Men det kommer vi tillbaka till. Ja, en riktig hedersämbetsman skulle man kunna kalla sig för om man hette honom, eller hans namn då. Ja, jag vet inte. Det är, pengar ska inte användas som en värdelagringsenhet till exempel. Och i Peking har man då testat den här digitala yuan och den kommer med ett utgångsdatum. Och det är ju naturligtvis väldigt viktigt här att man inte ska kunna lagra värde i pengar. Pengar ska användas för handel med varor och tjänster, det vill säga arbetsdelning så inte alla behöver göra alla saker. Va? Det är ju en sån bra grej att komma ihåg i det här. Och de är då programmerbara de här och... Ja, det är för att de inte ska användas till lagring och användas för konsumtion istället. Folk som vill lagra värde får ju göra det i någonting annat helt enkelt. Det måste vara två olika, man måste skilja på det helt enkelt. Och ja, så har man olika förklaringar till varför man behöver ha det just på det viset. Naturligtvis. Svepskäl. För det går fortfarande inte... Att tala om hur det här egentligen förhåller sig, för det blir ett jävla liv alltså. Och som vanligt kan jag ju säga det först som sist, att det handlar om att få opinionen med sig. Men det vet ju ni. Ni vet att det här med signalvärdena är helt otroligt viktigt. Vilken värdeladdning är det som man har i ett budskap, det informationsmässiga innehållets betydelse, effekterna av det och så vidare här när man spelar de här spelen. Och det börjar ju ni bli riktigt bra på att förstå. Och fortfarande går det ju rätt trögt på sina håll i andra länder och så. Men vi kan vara helt säkra på att det här, det kommer att gå ihop sig som det ska.
Helt klart. Helt hugget i sten då. Helt jävla hugget i sten till och med. Och ja, vad tycker då Australien om det här med informationshanteringen? Den största delen av det moderna kriget, de här 80% vi pratar om. Man tycker då att man kanske skulle kunna kräva av folk som håller på nätet och plattformar att de faktiskt kan identifiera sig. För har man då en lagstiftning som är avsedd för att, så att säga, skydda medborgarnas rätt att uttrycka sig, då blir den lite ihålig helt enkelt. Om man då helt plötsligt då, ja, vadå anonym liksom? Det är ju, och så säger man, nej men det är bara för det blir massa konsekvenser av man yttrar sig. Men då är ju så att säga, det är ju att underkänna och dumförklara yttrandefrihetslagstiftningen. Vi måste ju stå upp för den här yttrandefrihetslagstiftningen som faktiskt är till för att skydda yttrandefriheten. Eller i alla fall har den ju varit lite i namnet då, men den ska bli det i alla fall. Och därför finns det inget utrymme för de här anonyma utsvävningen. Och så mycket kan ju alla konstatera vilka det är som håller på att jävlas. Jag menar, det finns väl ingen som har varit inne på min Facebook-sida till exempel och sett de här tysktrollen. Alla har sett dem där. Det är ju samma modell. Ja, och ni är ju fan hundratals människor som reagerar på en gång. Tysktrollet. Ja, och så är det ju. Och om vederbörande hade behövt, ja, så att säga, vara en riktig person, en fysiker, då hade det inte blivit så. Och det är väl lite det där att folk vill ändå tycka att man ska ha rätt att yttra sig anonymt, men det är så att säga, det blir på bekostnad av något annat också. Men självklart har det förespeglats som någonting helt annat, och det är ju det gamla vanliga. Den här australiensiska regeringen funderar på ett förslag som kräver att medborgarna tillhandahåller minst två former av identifiering om de vill använda sociala medier under skenet av att slåss mot mobbning och online och lättare rapportera användare till myndigheter. Ja, man får väl faktiskt hålla reda på vad man säger. Det är ju inte mer än så. Och sen får man så att säga dra det i sin förlängning om de här. Man måste ju stå upp för sina argument. Är vi inte beredda att stå upp för det ens, då är vi inte beredda att stå för någonting alls. Och då faller vi för allt också. Så är det också. Och det måste många bli väldigt mycket bättre på. Jag ska säga så här, att jag är otroligt glad för att ni är så många som ställer upp med namn, bild och så vidare. Det blir aldrig något snack. Medan då å andra sidan de som hela tiden för fram kritik, särskilt då i person mot vad vi anför, de har en ganska så bra tendens, eller stor tendens, dålig för sig, men stor tendens i alla fall, att vara just anonyma. Är det inte fantastiskt att säga? Men det är bara en tillfällighet. Nej, det är ingen tillfällighet, det är precis på de grunder det är och ingenting annat. Och det här kommer att komma dit det ska naturligtvis. När det gäller den här kinesiska valutan då naturligtvis är det ju på det viset att nu går vi mot himmel eller helvete då. Det gör vi ju inte i och för sig, men alltså, rent spelmässigt så är det ju så, nu blir det ju antingen eller här. Alltså nu går det helt åt helvete med allting. Eller också gör det inte det. Antingen har någon planerat det här och har haft en långsiktig plan under väldigt lång tid och spelat det här efter alla konstens regler, i alla fall väldigt många av konstens regler. Eller också har det varit ett jävla skjutande från höften bara och ingenting annat. Det är det man måste ställa ställning till i det här läget nu. Och jag tror att de flesta av er är ganska på det klara med vad det är för någonting som gäller mellan de två avseendena. Och det är liksom ingenting att diskutera egentligen. Det var högst retoriskt uttryckt. USAs högsta tjänstemän efterlyser enligt uppgift en hård titt på Kinas planer för den här digitala yuanen då. Och efter att ha väckt oro för att den nya valutan potentiellt kan utmana dollarn då som världens dominerande reservvaluta. Och ja, vad ska jag säga? Det är väl kanske
rätt så givet att det här med att sitta och skära emellan på vad alla andra länder handlar med och så vidare, det kommer ju inte att funka i längden helt enkelt, och den har vi ju passerat för länge sedan helt enkelt. Och det här är någonting som amerikanska tjänstemän är oroliga för kan användas för att kringgå USAs sanktioner då. Och ja, som alla förstår så är ju det här spelet inte riktigt vad det ser ut och vad man har så att säga posterat eller positionerat ett land här och ett annat land här, och så har man ingen, tar man i mediala sammanhang ingen hänsyn till då att det finns tre parter inblandade. Man skulle kunna säga att den neutrala parten är inblandad hela tiden då, eller den djupa staten då, som så att säga krigar på båda sidor då, då. Eller underblåser konfliktviljan i vart fall. Och sen tjänar den djupa staten pengar på, eller så här, nytta på det här spelet, oavsett om det gäller då ja, ekonomiska förehavanden eller ren makt då, eller vad man ska kalla det för. Och som sagt, det är beroende på vilka delar av det moderna kriget det här berör då. Ja, det kommer bli sådär som det ska, men Vita huset sägs inte planera några åtgärder mot e-jannen, men är mycket intresserad av att skapa en digital dollar händelsevis just samtidigt då. Och det här kommer naturligtvis stöta på viss patrull när de börjar göra de här grejerna då, för då kommer det inte finnas någon så att säga skuld som ja principvärde för valutan då. Och då blir det ju lite konstigt. Och då blir det ju, om man börjar frångå det, för att nu har vi ju på det sättet att det kollaterala värdet då, det är ju så att säga säkerheten i bakom skulden då. Så att säga att det ligger på sidan, men på samma höjd då. Och det kan man ju tänka lite på, att det kommer ju bli väldigt konstigt det här när man helt plötsligt byter värdefot då. På valutan och sen börjar man blanda dem där. Ja. Och som sagt, antingen är vi på väg söderut där det är jävligt varmt och luktar vitriol, eller så kommer det här gå norrut, och det kan ju passande nog vara så då att uppe i Thule-området där tjälen är djup här i nord, så ja. Då är det som det är och blir som det blir. Faktiskt. Det är hög tid naturligtvis att ta tag i de här berömda covid-19-frågorna, och Sverige har naturligtvis små näpna informationsflöden eller så från ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedier med stackel påtaget, och risken för att smittas via en yta som förorenas med coronavirus bedömts vara lägre än 0,1 promille. Jaha. Människor är onödigt rädda för att smittas via föremål, säger Anders Johansson, lektor i infektionssjukdomar. Inte vilken jävla skitlektor som helst, utan vid Umeå universitet. Där man kanske inte normalt sett uttrycker såna, sig sådana termer i det här läget. Men nu är det inte normalt. Nu är det nya kvastar som sopar. Och då får det bli så. Flera studier visar att smittspridning sällan sker via ytor. Och förra veckan slog CDC, USAs nationella folkhälsomyndighet, fast att det är möjligt att smittas via ytor, men risken är låg. Ja, det är hygienteater helt enkelt. Ett bra ord som jag tycker vi ska ta till oss. Att det här med hygienteatern, det är viktigt att komma ihåg. Och det blir inte mindre viktigt när folk som heter Welander uttrycker sig i saken. Det kan man ju säga, han var ju Sveriges genom tiderna största språkförvillare. Han var professor i riktig svenska och skapade dessutom kanslisvenskan då, och dessutom tyska skolan med Führer-Ed, och var en stor spelare i sammanhangen med kungahusens Coburg-Gotha och deras förehavanden på den tiden det begav sig alltså. Det ska man också minnas i de här sammanhangen alltså. Och det var så sent som 1944 man bildade den tyska skolan i Stockholm med Führer-Ed alltså.
Och det var tillsammans med statsråden Bagge och Holmberg. Och sen gjorde de en massa skolreformer under 1900-talet. Fantastiskt. Vad kunde möjligen gå fel med befolkningens medvetande? Med ett gäng språkförvillare på plats med det syfte, det som syfte också. Det tror jag fan att det bara blev bättre med språkförståelsen hos befolkningen. Det var ju liksom den uppenbara tanken bakom det hela. Det var syftet. Så. Men det där känner ni ju till nu vid det här laget och vi har tagit det många gånger. Det är jätteroligt att se i SVT att Kinas ambassad tycker då att Kina är väldigt förorättade och man tycker då när Sverigedemokraterna och Kristdemokraterna vill utvisa den här ambassadören då, så tycker Kinas ambassad att Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna har en smutsig hand. Och det är väl inte utan att det är ganska så lätt att se helt enkelt. Vi har Ebba Busch Thor med sina olika förhavanden från husaffärer till att drapera sig på israeliska stridsfordon och ja, Jimmy har ju naturligtvis handväskan och alltid att visa upp och den som han har lovat att slå i bordet på Investors kontor och tala om vem det är som egentligen bestämmer här. Och ja, vad ska vi säga? Vad kan möjligen gå fel där? Hur som helst, Kina har ju det här koordinerat med Ryssland och USA och Turkiet och Iran och så, och ja, framförallt den delen av statsförvaltningen i USA som faktiskt gör vad de ska. De är också insvurna i det här och med på det här. Och det är inte så mycket att diskutera. Det är kampen mot den djupa staten och där befinner sig herr Åkesson och är hon fru? Ja, hon har skilt sig va? Ja, ja. Fru Ebba då, eller tant Ebba. Eller, ja det är hon ju inte. Så är det flamsan Ebba. Ja, där befinner de sig på fel sida om staketet. Det är bara så liksom. Och ja, vi får väl önska dem lycka till i de här sammanhangen. Vi kan framförallt se fram emot och höra deras utfölja geopolitiska analyser och vi får säga som Conny sa, Sverige förtjänar ta med fan och får dem där som statsledning i en omvärld som är förändrad så den svenska befolkningen faktiskt fattar vad det är för någonting det här och vad de här har hållit på med. Men jag är lite mer optimistiskt sinnad så att vidare. Jag tycker faktiskt att det borde vi klara av att förstå ändå. Det kan inte vara så att man måste stoppa handen i elden eller slå sig med hammaren på näsan och såna här grejer för att förstå att det kommer göra ont liksom. Nej, jag tror liksom att vi det här med, vad ska vi säga, att utveckla den intellektuella förståelsen för sina egna känslogrunderna och värderingar. Jag tror det är vägen liksom. Via tanken utvecklas. Eller att utveckla oss själva. Via vår egen tanke alltså. Det är nog en bättre poäng helt enkelt. Vill jag hoppas i alla fall. Men det är möjligt att det är så jävla barskt klimat här och kärlen går så djupt så vi får ta några trynstötar helt enkelt. Man vet ju inte. Det återstår att se, men jag tror det blir bra. I alla fall med utan det där jävla hammare på näsan och det. Vi har en sån bild vi brukar köra, men det är lite så. Ja. Och i Ukraina som vi med en dåres envishet hävdar då kommer bli någon form av inkörsport för det här slutliga upprullningen då, så är det då stökigt i den högra delen på kartan, eller på sig, men den östra delen i vart fall, östra Ukraina. Där är det då en massa olika, ja vad ska vi säga, mediala myter som cirkulerar kring det här. Och det är klart att det är många som tycker liksom att nu står det världskrig för dörren och nu är det ena med det andra här. Och då är det, men då är det kanske, det är viktigt att man gör klart för sig själv exakt vilka förband, eller i alla fall i någon rimlig omfattning, ungefär vilka förband, vilken typ av förband, vilka stridsuppgifter har de här förbanden och vilka uppgifter kan de tilldelas, vad liksom är deras uthållighet, hur är underhållssidan och så vidare. Och så vidare. Vad är det för någon strategisk, operativ, militär uppgift som de enheterna kan lösa? Det är ju liksom en bra grej att tänka på nu. Vad är rimligt och vad är orimligt? För det, alltså det är ju väldigt mycket så att säga, rykten som cirkulerar kring vad det här egentligen kan komma att innebära för någonting framgent.
Och i verkligheten så finns det ju liksom ett rätt begränsat utbud alltså. Med möjliga händelseförlopp. Det är bara så. Och hur som helst, Ryssland tänker inte låta Donbass förvandlas till Srebrenica. Och det kan man ju tänka lite på kanske. Vad kan det tänkas innehålla något mer där? Vad var det här? Det var en massaker va? Och det var svenskar bakomliggande i det här. Och det var Atlantic Council var, låg bakom tankesmedjan där. Och med det här gänget Åström och sådär. Och ja, det fanns en del amerikaner inblandade i de där sammanhangen också. Så var det. Och sen var det någonting som heter Brook. Inblandat. Och de här grejerna, de återkommer hela tiden i det här. Nu är ju Anders Åslund där, jag är ju liksom inte någon sån här superfan av honom som ni har förstått och allt han har. Han är ju liksom, ja, det är liksom snubben som försvarar alltså Bill Browder. Och det kan man ju faktiskt gör en liten insats och googla det namnet Bill Browder. Alltså det är ju då en fondförvaltare. Så den här fonden användes för att plundra Ryssland på pengar. Och hör och häpna om han inte tvättade de där pengarna på vägen ur då. Nö. Och han lär till och med ha anmält. Det var det här han som anmälde Swedbank då, sägs det ju då. Men han fick i alla fall skriva ordentligt i svenska tidningar och i Svenska Dagbladet så. Och det här ska man ju tänka på är naturligtvis ingen slump. Så är det ju. De har sprattlat emot så mycket de kan alltså. Men det går jävligt trögt med det sprattlandet nu. Alltså nu är det helt enkelt lim i dojerna. Vi har slagit ett slag för 107 och hans analyser faktiskt. Det brukar inte göra det så ofta. Men 107 det är alltså ett skeppsnummer då. 107, jag har ett som heter, jag har haft ett som heter 103 faktiskt sådär. Och i tjeck kalanka uniform och kom inte med massa bilder, så kommer visa massa bilder på det också. Jag har de bilderna också. Sådär. Men han har en bra analys den här. Det har han. Den är kort. Den är koncis på det viset. Och han håller sig så att säga till juridiska och militära terminologier i de här analyserna och håller inte på att fladdra runt. Det kan ju vara bra att försöka krympa ner det här lite grann på det sättet och försöka hålla det ihopknutet då i de här sekvenserna ur de parallella perspektiven. Alltså, så att det blir liksom lite överskådligt sådär. Nu blir det ju väldigt flummigt om man inte fattar eller förstår så mycket av det här. I botten, då låter ju jag som en riktig kalankagubbe, men det gör nog han också lite grann sådär. Och det är tyvärr så att man måste hålla en viss nivå för att hänga med på det här. Det är ju så. Och vi kan inte ta ansvaret för att ta den breda mastan. Det måste de bakom oss göra hela tiden. Och vi måste hjälpa dem att göra det. Och ja, jag kan ju säga så här att om man säger i början på 2000-talet, då skrattar man ju inte varje dag åt de otroliga, så att säga, opinionsbildningsmässiga utvecklingsframgångarna. Man skrattar inte hela tiden alltså, det gjorde man inte. Det är helt säkert, man svurer mer än en gång alltså. Till och med blev lite otrevligt på nätet vid något enstaka tillfälle, kan jag erkänna. Ja, sådär, i ett svaghetsögonblick. Det är som sagt i lång tid, vi har hållit på i evigheter och vi har egentligen sagt samma saker precis hela tiden. Vi publicerade ett gammalt klipp från Almedalen 2014 och det är ju lite sådär, ja, det känns ju lite dumt nästan alltså, men det är fortfarande. Det är inte många stavelser som har förändrats i så motto. Det är ju, ja, i och för sig bra då, men ändå, det är ju som det är. Här i Sverige har vi en och annan muta i vanlig ordning. Och Sjöfartsverket är naturligtvis som alla andra ämbetsverk i det här landet. Det är, ja, chef på Sjöfartsverket köps ut, anställd en nära vän. Ja, så originellt. Så osvenskt. Ja, och Sjöfartsverkets personaldirektör har köpts ut för 1,6 miljoner efter denna anställda nära vän, rapporterar P4 Göteborg. Och det var väl tråkig historia och det är precis så här det går till. Det börjar uppifrån alltså.
Jag menar, om personaldirektören gör det här och de andra märker det och så kör de också och så vidare så blir det strax lekstuga av allt det här, helt enkelt. Och det är inte att ta ansvar för sig själv i samhället och vidgår här och se till att blunda lite och så vidare. Och bara för man själv tycker man tjänar på det att hålla käften, det går inte. För då blir det som det blir och har blivit nu. Det är därför vi befinner oss där vi är. Och när vi är där vi är nu, då kommer Lena Hallengren som ett kvitto på att det är som vi säger. Hon säger så här, kravet, vi måste gå till botten med virusets utbrott. En mycket speciell formulering kan man säga, sett ur perspektivet av vad andra människor i statsledningar säger samtidigt. Men det är ju inte utan att man får vissa idéer om att den här alltså institutionen eller Umeå universitet skulle kunna komma och tänkas komma på tapeten i de här sammanhangen. Och ja, vem som finansierar det till stora delar av universitetet där alltså. Och så vidare, det är som det är med den saken. Och det behöver vi inte heller fastna vid så mycket. Det är mycket originellt när ett kritiserat förslag ska bli verklighet. När medier som sprider desinformation kan nekas pressstöd. Och naturligtvis den spontana reaktionen hos många människor, det är ju naturligtvis, ja, ni ska de jävlas med alternativmedia. Men om man håller sig inom ramen för vad de andra medierna och de stora medierna eller MSM-spåret eller åsiktskorridoren medier, då är man ju inte särskilt alternativ då. Så det handlar ju på något vis om att tränga ihop sig i det där. Det är ju vad det handlar om för att få pressstöd. Men skillnaden är den här gången nu då, man gör den här grejen då, och därför att en sån som Thomas Mattsson är då lite stressad för det här, det är att man får faktiskt inte ljuga eller vilseleda och så vidare. För då kommer man ju kunna anmäla den här parten till myndigheten då, så är det ju myndigheten och skyldig att fatta beslutet att ta ställning till det här. Och det myndighetsbeslutet kommer ju kunna överprövas i en förvaltningsdomstol då. Och då blir det här en helt annan fråga. De kan inte ljuga då. Det här börjar gälla imorgon, passande nog, inför lanseringen av dels en ny plattform i USA och den här Mike Lindell då, och dels då att det kommer att komma en massa information gällande presidentvalet i USA. Och nu blir det ju lite tjurigare helt plötsligt. Och beroende på det då så kan vi nu de senaste dygnen märka liksom en tonlägesförskjutning eller i det här. Så kan man ju säga, men alltså det är värdeladdningsmässiga innehållet i informationen är helt annat de senaste dygnen. Det har ju blivit rätt dramatiskt stor skillnad skulle man kunna säga. Och nu gäller det jävlar att sopa framför egen dörr så gott det går alltså. Det är bara så. Och det kommer inte räcka naturligtvis. Men det är en stor skillnad från och med imorgon. Och att man lägger det här på en torsdag, det är väl att då i någon mån visa den goda viljan inför den kommande helgen. När dels då det står en massa olika valutafinansiella förändringar för dörren. Det står en massa inrikespolitiska utvecklingsriktningar som accelererar i USA för dörren också. Det kommer bli en uppsjö eller en tsunami med information som kommer. Och det är ju bra att tänka på lite grann så där. Det är, ja, det är väl så att de internationella spelarna eller internationella samfundet eller de som motverkar den djupa staten, de är nog kanske lite trötta då på att Sverige håller på som den gör. Den kinesiska ambassadören till exempel, han hymlar ju inte direkt på det viset. Det kan man ju inte påstå. Och vad ska jag säga, var helst som Sverige lyfts i internationella sammanhang så är det ju inte i något smickrande ljus längre. Det tror jag nästan alla har upptäckt faktiskt. Och det ska vi ju kanske tänka att det kan ju bero på någonting. Så. Men
Jag vet, jag sjunger för folk som redan förstår det här. Vi tog en gammal minnesdelning där från mitt i, och därför vajar sjörövarflaggan hos Wallenberg på Malmvik. Och som någon mycket riktigt påpekade så tilldrog sig en del annat vid det huset, och en amerikansk president var inblandad i de sammanhangen, och det finns artiklar fortfarande på Dagens Industri om det här och vad det här egentligen gällde. Och det fanns, ja, en liten annan story om då kidnappningen av Wallenberg som gick i stöpet då. Det finns en hel massa grejer kring det där, och sen, ja, hur det här sitter ihop vidare, det, ja, det måste man läsa sig till. Jag kan inte sitta och berätta allting sådär, det blir för långt helt enkelt. Jaha, och Donald Trump, han tycker att det var liksom tråkig historia det här med det här valet naturligtvis, och han tänker väl ge igen då, alltså, för de här politikerna som försökte få honom avsatt. Och det finns väl tillräckligt med lagrum i amerikansk strafflagstiftning för att skapa lite påföljder för de som befinns vara skyldiga till att ha hållit på så då. Och det kommer naturligtvis att bli så också. Man behöver inte vara orolig, för det är antingen så här, han har planerat det, också har han inte det. Det är inte svårare. Och det är roligt att se, inte bara er utveckling i det här, det är faktiskt roligt att se också internationella, ja, ska vi säga, sajter liknande, eller kanaler liknande den här då, som faktiskt börjar förstå att det är nog lite mer bakom det här ändå, alltså. Och det handlar nog om opinionsbildningen trots allt, alltså. Det har man folk med sig, då har man det. Det handlar om att få folk att förstå. Då kan man ta nästa steg framåt. Man kan inte gå vidare om folk står stilla. Då tappar man de kontakten. Det blir ingen betydelse eller mening i sammanhanget då. Och det är väl ganska bra. De här åtgärderna nu är naturligtvis syftande till att rensa det juridiska systemet. Det kommer bli ett oerhört tryck underifrån på den högsta domstolen. Och vi får väl se hur långt det går. Men att han skulle hinna fylla det där Joe Biden då med, ja, en legion med, ja, demokrati eller demokratsympatiserande domar, det går inte helt enkelt, för lång tid. Så det måste hända något innan. De tidsaxlarna torde vara rätt givna, alltså. Frågan är när. Det återstår väl att se. Fortfarande är det som det är. Det är många parametrar här, och det gör ju att det här kan få förskjutningar återigen. Alltså, det går inte att fästa upp det här på datum på det sättet. Det fungerar inte så. Det kan bli slag, och det kan bli så här omfall som gör att man får, så att säga, göra någonting annat först för att det ska så här lira i det här korstabuleringspusslet, kan vi ju kalla det för. Det är fantastiskt att bo i Sverige. Det är ett segerrecept globalt helt enkelt. Här kan man bo sig rik. Ingen vet var skuldgränsen går. Det här Henrik Mittelman, han är en riktig clown. Men han skriver så här: aldrig har vi svenskar varit rikare. Under det senaste året har många tjänat lika mycket på att bo som att jobba. Det verkar vara jaha. Våra extrema hushållsskulder kan ställa till det, men ingen vet var gränsen går, varken med skulderna eller för prisbilden. Det är svenskt. Men då kan man ju trösta sig med så här: med en hyfsat god sannolikhet så är det taggigt runt halsen på Mittelman. Och ja, han får väl göra som han är tillsagd helt enkelt, för det där gick inte i land någonstans helt enkelt. Gick helt enkelt inte klart. Det är naturligtvis viktigt att försöka få helhetsbilder i det här, och det är mycket som har att göra med de här superdatorerna och de här reglerna för pressstöd då. Och ja, man kan väl säga så här att det är till och med inte osannolikt att den här båten i Suezkanalen finns ihopkopplad med de här grejerna. Tänk på att allt handlar om den allmänna opinionen. Den som styr och kontrollerar den
kan göra som den vill. Och då finns det en oerhörd fördel i att hålla sig till verkligheten när man beskriver någonting. Det annars blir det inte så där väldigt lyckat med tiden i ett förändrat informationsrörlighetsklimat. Och det är det som har hänt i grund och botten med det här. Där har vi den stora nyckeln till det här, alltihopa. Och ja, Rocky på 9 med corona, det innebär att Sylvester Stallone, han träffar Donald Trump i Mar-a-Lago där. Och Mar-a-Lago har ju ett skyddsrum och naturligtvis en superdator, naturligtvis. Och ja, kan vara bra att ha kanske i tider som dessa. Faktiskt, och den står naturligtvis så säkert så den är inte så himla lätt att förstöra med så att säga fysisk åverkan eller elektromagnetisk åverkan. Så det har man tänkt på faktiskt. Och ja, det blir lite olika yvigheter som man så att säga måste ta loven av också. Det är inte det att man inte kan slänga in nanoteknik i människor, det kan man absolut göra, men man får nog tänka lite på att hela spelet med covidiotin, alltså och hygienteatern, ja, det är vad det är. Och vi var inte liksom, ja, när vi säger att vi lägger inga aspekter eller virologiska aspekter på det, därför att det blir alldeles för, det är för uppenbart att det är annat. Det är för uppenbart att det är hygienteater till exempel. Det är massor med saker som är uppenbara. Inte minst språkbruket bland de människor som då ska förmedla information och det här och göra trovärdigt att det här är farligt hit och det är farligt dit och så hej och hå. Jag menar, redan där vet man ju liksom att det är... Nej, det är inte så. Och så mycket kan man ju säga, så man kan ta som utgångspunkt, vad är det viktigaste för människor i samhället idag? Ja, den minst viktiga faktorn i vart fall inte ekonomi, kan man säga, bland ett så guldgrävarspänstigt folk, eller en så guldgrävarspänstig befolkning som de svenska. Det är helt säkert. Helt säkert är det så. Okej, men om det är nu så viktigt för den svenska befolkningen, hur kommer det sig då att man inte har noterat att hela det valutafinansiella systemet är en bluff i förhållande till allmänna förståelsen för det? Vad det innebär, vad pengar är. Och då skulle man kunna tänka sig, så i analogi med det, så man skulle kunna säga, men om man kunnat ljuga om en sån sak och pengar är det viktigaste i människors liv, finns det möjligen en chans för att de kan ha ljugit lite? Det var ett mystiskt tecken. Lite. Ja, om någonting annat. Skulle det kunna vara så? Man ska inte utesluta det, är jag helt säker på, faktiskt. De har ljugit om det mesta de har kunnat ljuga om, det är faktiskt så. Har det gynnat enskilda vinstmaximerings- eller nyttomaximeringsintressen, då har de ljugit, punkt. Det är inte svårare än så. Deras vilja att gynna det allmännas bästa har haft sina klara begränsningar under så lång tid som vi behöver överblicka faktiskt för att vara säkra på det. Sergej Lavrov, han tycker att det är, ja, vad ska vi säga, att USA är ovilliga att överge den här ödesdigra kursen för att försöka nå global dominans igen. Och det är naturligtvis helt riktigt. Det är helt meningslöst. Men det är lika förbannat det spel som måste spelas för att exponera det här. Därför att Kina kommer aldrig bli av med den djupa staten i Kina utan att den djupa staten i USA är hanterad. Och det omvända gäller också, precis som vi har sagt. Man har alltså använt Kina för att infiltrera USA. Det hade ju sett asmärkligt ut om det hade varit då lika mycket svenskar i USA som det är kineser idag. Det hade helt enkelt inte varit alls trovärdigt. Sverige har så att säga passerat det här för rätt länge sedan. Det var ju alltså så att den första internationella handelspartnern som Amerikas förenta stater hade, det var Sverige då, och på 1700-talet. Och naturligtvis den första amerikanska delstaten var Delaware, eller New Sweden då. Och så djupt i den amerikanska själen befinner sig alltså den
eller det korruptiva inslaget som Sverige har utgjort i det här då. Och det är ju en jävla olycka helt enkelt att det fick bli så. Men nu måste vi göra om och vi måste göra rätt. Att Donald Trump en gång sa att Sverige var litet men ja, väldigt skarpt alltså. Väldigt skarpt. Det hade sin grund i någonting. Och det är inte så att han har missat hela historien. Så är det inte. Det är inte det. Det är en hel del att tänka på kan man väl säga. Och en annan sak som gäller då, det är när det ska tänka, så måste det ju ändå vara så att sen måste man bearbeta allt det här. Då gör man med de här superdatorerna. Och problemet med all elektronik nu, det är ju de här då, så att säga, halvledarna eller halvledarkomponenterna då, och hur så att säga, tillgången på de här. Och alla kommer ihåg kanske, eller många kommer ihåg det här med F-35, då det här billiga stridsflygplanet då som USA håller sig med då. Det är det är världens dyraste militära projekt genom tiderna sägs det ju då, men det kan man ju ta med en gruva salt egentligen. Så det är ju inte så att Pentagon lyckas slarva bort så där mycket och det inte gick någonstans. Det där är som det. Men oavsett det så är det så här, kontrollen över strategiska produkter, som kullager till exempel då, det är någonting som är viktigt att ha. Och det var ju jävligt märkligt då, om man säger så här, att när man började med de här halvledarna då på 80-talet då, eller 70-talet, så låg man ju så att säga i framkant naturligtvis från svensk sida i de här sammanhangen, och ja, de gamla vanliga då, usual suspects, och sen släppte man bara på det där då. Eller så gjorde man väl inte det. Utan istället gjorde man väl som vanligt då, då. Man såg till att infiltrera och korrumpera för att finnas i kontrollposition för att styra. Så någonstans bakom hela tiden. Det är inte så att man har haft telefoner i Kina sedan 1890-talet. Och sen tappar man helt greppet, trots att man fick då, fick man ju visserligen tillbaka det av den här kinesiska ambassadören i Sverige då, sen då, som gav tillbaka då telekominfrastrukturen till Ericsson. Det var ju snällt av honom och tyckte inte det var så viktigt att lyssna själv. Men ändå så klaffsade man i sin egen skit så mycket så man glömde bort att man måste ju ha kontroll på de här halvledarkomponenterna. Det glömde de bort alltså, det försöker man, men så var det nog inte. Så var det nog inte alls faktiskt. Det är som det är i de sammanhangen, och ja, det ägs ju en del kinesiska företag i den meningen, och det ska man inte glömma bort alltså. Det är ett fåtal svenskar som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Det är det som skapar de här tråkigheterna som Kina tycks uppleva, eller uttrycker sig uppleva, säger de i alla fall. Och det är återigen, som jag sagt, det är en sekularisering på gång. De här religiösa extremformerna, de kommer att möta sitt rättmätiga öde. Det är också helt säkert. Och en del gasar på mer än andra faktiskt. Och nu finns det muslimsk pole dancing. Och ja, det är ju vad det är. Pole dancing, och det kan väl vara gymnastiskt och så vidare. Men det är ju lättklätt i alla fall, och det är ju inte så mycket burkar och sånt där i de sammanhangen. Och det kanske kan ses som signifikativt att de här länderna nu har internet och ja, så att säga, tillgång till andra länders media. Då måste man ändå anta att den här, så att säga, religiösa delen av tillvaron, den kommer att minska i så motto. Den fyller inte riktigt samma roll som den har kunnat göra tidigare, när så att säga, begränsningen i informationsutbudet var starkare eller större. Och därför så ligger det liksom helt givet, ökar informationsrörligheten. Ja, då kommer de här, så att säga, mindre verklighetsbeskrivande berättelserna, de kommer att bli lite mindre viktiga helt enkelt.
Det är bara så. Och ja, som sagt, det är inte bara där det rör på sig när det gäller det här, utan det gör det naturligtvis i alla andra religiösa sammanhang också. Och inte sällan kommer det ju fram då att de här riktigt etablerade religiösa sammanhangen då, som till exempel i Sverige, där är det ju korruption som inte liknar fan någonting annat. Och man får väl tänka sig ändå, alltså, om så att säga, grundtonen i det här sattes någonstans, så satte den kanske i Linköpings stift till exempel. Och det fanns en biskop där en gång, och han hette, ja det hette han. Och det kan ni googla på vad han kan ha hetat faktiskt. Men. Det är dags även i Iran då för den här typen av sekulariseringsövningar. Men först har man väl att ta tag i det här som ska då bli det farliga. Det här med att vi måste rusta upp till dess att människor förstår den verkliga innebörden av atomvapnet, sa en gång Donald Trump. Och tro mig, det är vad som sker just nu. Faktiskt. Och ja, vad ska man säga? Vad gör man med det där atomvapnet egentligen? Israel, de har ju inga atomvapen, säger de. Men de har dem ändå. Men de ska inte använda dem för anfall, utan ja, de ska använda dem i defensivt eller avskräckande syfte. Och hur exakt den här, så att säga, militära planläggningen strategiskt sett ser ut, det är en jävla fin grej att fundera på alltså. Hur exakt försvarar man sig med atomvapen? Till exempel, det är en intressant grej. Hur anfaller man med atomvapen? Alltså det här med terrorbalansen, det är ju en sak. Så det där med mutual assured destruction, alltså ömsesidig garanterad förstörelse. Så. Det är ju en sak. Det är så. Men det kan man ju säga så här, det hade aldrig gått hem idag. Vad är det för jävla dumheter liksom? Om ni slår ihjäl oss så slår vi ihjäl er. Ja. Men vad fint då. Vad sägs om att vi är fan i att slå ihjäl varandra då? Kanske istället. Vi kan ju resonera om det skulle kunna vara en möjlig lösning i alla fall. Eller är det så fullsketet med kompletta idioter på vardera sidan, så vi måste hålla på det här viset? Jaha. Jag frågar vid Peter Hultqvist, eller det svenska politiska etablissemanget. No shit, alltså så är det ju. Det är verkligen livsfarligt. Ryssarna, det finns ingen här, framförallt inte som tittar på den här kanalen, som inte har hört Peter Hultqvist och gänget utgjutas om hotet från Ryssland. Det är helt givet. Det är skräckporr som allting annat i de här sammanhangen. Och det mest pinsamma kan man väl nästan säga då, att man har byggt ut ett mönster, eller sätter ut mönsterperspektiv hur Skandinavien har förhåller sig, så får man ju säga så här, att där har ju Norge då befunnit sig i någon form av lillebrors, mer än lillebrors funktion sådär. Det är dolt förvisso, men inte sådär jättedolt ändå. Så Danmark är mera dolt. Danmark kommer ju dessutom, även om Danmark och Norge är med i NATO, så är ju liksom, det är lite skillnad ändå här med Nobelpris, och det är lite olika sådana här norsk bolagskonstellationer och så vidare och så vidare. Men Danmark har man ju använt lite annorlunda, och där ska vi då faktiskt slå ett slag för vad det här egentligen är för någonting. Därför att alltså Danmark har ju haft kolonier också, som alla andra länder i de här sammanhangen som har varit berörda av Stockholmsbyråkratin. Men Danmark har en lustig grej sådär, de har ju Grönland. Och det har väl inte gått sådär jättebra med, om man säger så här, utvecklingen för Grönland ur alla perspektiv. Och man kan ju säga så här, att man inte skulle ha använt människor från Grönland för att blanda upp en annan typ av människor som man tar in i Köpenhamn till exempel. Det kan ni bara glömma. Och det är också så att de här, att varför hela tiden skandinaver så flitigt representerade i de här insatserna som FN gör. Hur kommer det där sig?
Det är en oerhörd massa länder med i FN. Men alltså, så man kollar på hur fördelningen ser ut, är det verkligen riktigt rimligt det här? Och vad gör de för någonting? Det är ofta instruktörsförband. Och man ska nog inte bli förvånad om det visar sig med tiden att det är så här. Alltså att de här instruktörsförbanden, de utbildar skyttelassar eller vad vi ska kalla det för. Meniga soldater eller motsvarande kanonmat eller whatever. Vad möjligt att kalla dem för i alla fall. De lägre så att säga, figuranterna i de här paramilitära enheterna. Medan de högre måste naturligtvis utbildas någon annanstans. Och där kan man säga så här. Från Thulebasen flyger CIA tämligen oberört. Faktiskt. Så är det också. Och man kan ju säga så här. Om de begär landningstillstånd därför de har ett tekniskt haveri eller vad som helst. Så, och det kan de göra hur många gånger som helst på raken. Då blir det en prioritet på den landningen bara. Då behöver man inte redovisa var man har bord eller lalala liksom. Det finns oerhört många sätt att kringgå de regelverk som finns. Och CIA är inte några som faktiskt har underlåtit att utarbeta system för det här. Man får tänka på att CIA håller på med narkotikasmuggling och har hållit på hur länge som helst. Alltså. Det är bara så. Och det är inget konstigt. Det måste man acceptera att det är så. Och återigen, frågan blir ju till slut när det här har kokat ner. Vad är det av de här entiteterna i underrättelsetjänstkollektivet, de här bokstavskombinationerna då? Vad är det som är bra för samhället och vad är någonting annat än bra för samhället? Och den tiden kommer också, alldeles säkert. Och den är här nu dessutom. Vi har ju här i landet en hel del opinionsbildningskulisser naturligtvis, gjorda för att polarisera, det vill säga partisera då, dela, härska genom söndring, alltså söndring, partisera. Och ja, lika inför lagen är inte riktigt vad man tänker sig när svenska feminister vill att människor som har ljugit om övergrepp då och som blir anmälda och så vidare ska gå strafffria. Det är ju inte kanske skitseriöst om man säger som så. Och när det här då exponeras i utländska medier och förhållandevis tyst eller diskret om än alls i svenska medier, då kanske man ska tänka efter vad som håller på att hända faktiskt. Allt kan ju inte komma inifrån som senaste dygnen i Svenska Dagbladet och DI och de här som, för att inte säga Omni också då naturligtvis, som är tvingade till att skriva vad de skriver nu, och det är någonting som går tvärt emot vad de höll på med tidigare för ett par månader sedan bara, eller till och med för någon vecka sedan. Men för att det här ska få lite balans då så kan man ju inte bara låta det gå det hållet, och en sak som är statligt kontrollerad, eller ska i alla fall föreställa statligt kontrollerad, men inte är egentligen naturligtvis, eftersom det här finns styrelser som styr det här, och de här styrelserna sitter det människor i, och de här människorna har sina preferenskartor grundade på sina egna känslogrundande värderingar och vad det nu innebär. De har inte hamnat där av en slump naturligtvis, utan de ser till att tillgodose vissa givna intressen. Det är inte svårare än så. Och det är inte det allmännas bästa vi talar om i det fallet. Men Sveriges Television ska vi säga, kommer med uppmaningen nu att man ska gå in i personlig lockdown. Och man skulle väl kunna säga att mycket löjligare än så kommer det inte att bli. Det är helt säkert. Det kommer inte behöva hålla på så länge som vi har 9 munlöjer på oss. Det här har spruckit för länge, länge sedan i andra ändan. Även om de här som inte vill så att säga släppa sin hygienteater, utan de vill sitta fast i sina bänkrader där och klamra sig i dörrkarmarna här. Eller så att säga stolskarmarna ska jag säga. Det är bara så. Alltså, det här är långt gånget och det är nära att det bryter någonting i så motto. Det går inte att hålla uppe eller upprätthålla förtroendet så mycket länge till. Naturligtvis så späs det bara på då, och man undrar hur många Nordea-män som banken har råd med när man talar om de här insideraffärerna. Och det här är ju lite speciellt faktiskt. Vi kan väl någonstans säga så här att det är inte hela bilden man väljer att förmedla här.
man tar det i delar, som vi brukar säga. Och det kan man ju tycka att det är anmärkningsvärt. Men om man tittar, listar upp det, när vi delar det här, så finns det ju ett antal företag då som man har samarbetat med från Nordeas sida. Och de här företagen är ju de här små företag som Investor och Kinnevik och de här, som har då egen tillgång till banker och så här grejer. Men man använder de Nordea, hur kommer det sig liksom? Jo, det beror på att av det enkla skälet att man ägnar sig åt vad man skulle kunna säga insiderhandel by proxy då alltså. Och det är ju mycket enklare om man låter handlare och så att säga, människor man har mutat då för att göra de här affärerna. Och sen tar man en kickback själv och slipper alla riskerna på så vis. Och det är ju det som är satt i system i Sverige. Så det är inte så att SE-banken saknar liksom en trading desk. Alltså, så är det inte. Utan det finns faktiskt till och med offshorebanker, och man har hållit på med avancerad skatterådgivning med räntesnurror och så vidare och så vidare. Det behöver vi ju inte ens diskutera om det är så eller inte. Det vet ju alla, för det har vi ju sett. Alltså. Det har de ju torskat på redan. Och det går ju bara så länge. Och det här handlar ju alltså om att man låter alltså en proxy köra den här insiderhandeln. Men ska ju med fördel sitta ganska resurstätt då för att få de här effekterna. Och det väljer man inte att tala om i det här. Utan det handlar ju liksom lite sådär att det är den här Nordea-direktörens familj då lite så här. Men det är ju liksom lite mer avancerat än så. Är det nog helt säkert. Och om inte annat så har de inte fattat det förut, så fattar de ju nu när de hör det här. Någon kommer ju i alla fall fatta att de ska köra by proxy istället. Men man kan väl säga så här, om då själva modus operandi heter då SE non videre då, eller verkar utan att synas. Och om man gör det i alla andra sammanhang, så håller man på med proxys och bulvanverksamhet. Men här gjorde man inte det. Nej, eller hur? Det gjorde man inte, nej. Hä? Men okej då, vi säger väl så länge. Får vi se om det visar sig vara något annat med tiden. I Saudiarabien har någon som heter Lil Nas X. Han, eller hon, eller det, vad vi nu ska kalla det för, toppar listorna i Saudi. Och där är homosexualitet belagt med dödsstraff. Det verkar gå lite sådär alltså med den delen. Och vad folk pysslar med i sängkammaren, det måste ju vara resandes ensak. Och det är ju ingenting som det här sharia-gänget då, eller wahhabi-familjens ätteläggar, tycker är någon jävla höjdare direkt. Men det är så verkligheten ser ut. Det kommer att sekulariseras. Det är helt säkert. Det här med pole dancing och fria sexuella preferenser inom vissa givna gränser, och det här med barn och så där går naturligtvis bort, men alltså vuxna människor som gör saker frivilligt, det är deras ensak, varken mer eller mindre. Och det gör ju hela de här, eller i vart fall stora delar av de här religiösa kulisserna, till någonting mycket mindre farligt och konstigt. Något annat konstigt, det är när Jack Ma blir 2 miljarder rikare på en dag efter att Alibaba får lite småböter. Och ja, vad ska man säga? De använder sig av den här runda fina summan som vi sa förra gången då. Och, eller om han fick han med den här? Hur som helst. Men i alla fall så, man kom ju fram till då att Alibaba och Börje Ekholm och gänget där var ju då, ja, man höll på med monopolbeteende helt enkelt och förstörde marknaden och så här, så skaffade sig otillbörlig makt, kort sagt. Och ja, det blev inte så mycket bättre då, för efter bara 2 dagar efter det här bötesbeloppet utfärdades då, så åkte någon annan kronjuvel för Jack Ma då rakt in i halstret. Och den här myrgruppen då, Ant Group, ja, de fick faktiskt bygga om eller strukturera om då, för man tänkte sig att det här skulle kunna bli lite problem och det skulle kunna bli uppkäftigt och dumt mot den kinesiska statsförvaltningen. Och i och med att det här, att han faktiskt fick en kursökning i de här sammanhangen och ingenting annat har hänt, då kan vi nästan misstänka faktiskt att
Jack Ma har gjort ungefär som vi trodde. Jack Ma hade väl massa släkt i Kina och så vidare och så vidare. Och ja. Men så länge han gör som Xi Jinping och den delen av den kinesiska statsförvaltningen, eller som har den strävan i vart fall. Ja, så länge också har han chansen att klara sig. Men all den stund som han gör någonting annat och låter Börje och grabbarna sköta frisyren, då kommer det att bli annorlunda. Och ja, det är väl mycket speciellt läge för Investor och Arsenalsgatan 8 när det gäller Kina just nu. Och det finns ju bara, det är bara att söka på de här gubbarna hela tiden, och så ser ni, det finns hur mycket kopplingar som helst till Kina. Hur mycket som helst. Och det är samma lilla kluster. Återigen. Gång efter annan. När det gäller medieringen så kan vi säga att det är lite ridå för CNN. Det har gått lite snett helt enkelt. Kan man väl säga så här. Och det visar sig att man har då använt bilder av gamla, ja, om det är T-62 eller vad det kan röra sig om. Det är inte 72 i alla fall. Men ja, det är så en vagn som är över 50 år gammal alltså. I modellerna, så alltså, sen är det naturligtvis remodifierad och såna här grejer, men ändå alltså. Och då har man då kallat dem för, ja, ryska då, och det här är fotograferat på en ukrainsk barngård då. Och det är liksom ryska krigsförberedelser då, skränar då CNN med gäll röst. Och ja, det tyckte ju inte då, vad ska vi säga, det tyckte inte talespersonerna för Kreml var så där jättebra liksom. Och det var väl Sakharova som tyckte att nu får ni fan ge er helt enkelt. Men som sagt, Hultqvist och gänget är som sagt på tapeten, och CNN är ju som sagt en strategisk partner till Expressen. Och ja, annars kan man alltid fråga Carl Bildt om man vill ha det. Klart. Jaha, och den här stora båten ligger kvar. Det ska vara betalt innan hon får lämna. Och som sagt, den här lasten innehåller alldeles säkert en massa spännande saker som är värda att göra politik av. Och så kommer det att bli fallet. Och naturligtvis, den som styr det här förloppet, kan vi konstatera då, har en del att säga till om. Och Egypten ingår alltså i de här sammanhangen, och man kan dra sig till minnes då när Frankrike hade tillverkat 2 stycken helikopterhangarfartyg som skulle säljas till Ryssland. Det fick de ju inte göra då. Köpte stöd. Vi har tagit upp det flera gånger i och för sig, men kan ta upp det igen då. Och så, de här helikopterhangarfartygen var ju avpassade för en viss modell av helikopter. Det var Rysslands senaste modell då, med de senaste vapensystemen och så vidare. Men det var ju så konstigt och bra, så det var ju bara så att Egypten fick ju köpa de här helikopterhangarfartygen. Men det var ju ryssarna så schyssta, så de sålde ju bara lite sådär snabbt de här helikopterna till de här fartygen till Egypten. Det var ju fint gjort. Sådär. Och sen har den här teatern med Khalifa Haftar och Erdogan spelats ut också senare. Men någonstans visste man ju ändå att man kanske, så där kanske man inte gör egentligen annars. Sådär. Så det har varit rätt lätt att se från början helt enkelt. Och nu håller alltså Egypten på de här båtarna, eller den här båten, och det kan ju naturligtvis få sina konsekvenser ur ett opinionsbildningsperspektiv beroende på innehållet i lasten då, företrädesvis. Och den lasten kan ju också ha med klimatet att göra, som någon så piffigt uttryckte det då. Och ja, det kan det ju verkligen vara. Och då kan man framförallt kanske säga att det har med informationsrörlighetsklimatet att göra, till exempel. Det skulle kunna vara en grej också. Och det skulle kunna vara så att saker är flyttat från öst till väst då. Sånt, någonting som har stått i Kina men inte kan finnas kvar i Kina av olika orsaker. Sådär. Det kan det vara. Och de här grejerna kan ju vara komplicerade naturligtvis. Och ja, det kan ju även vara sånt som har med halvledare att göra. Så, även om det inte bara halvledare, det kan vara saker som innehåller halvledare. Så kan vi väl säga då. I alla fall, har vi inte sagt för mycket så slipper, för de blir arga ifall vi sitter och skjuter sönder hela planläggningen sådär.
Eller, ja, okej. Okay. Men i alla fall, det är, ja, Ryssland säger så här. Om det blir någon form av eskalering kommer vi naturligtvis göra allt för att säkerställa vår säkerhet och våra medborgares säkerhet, var de än befinner sig, säger Ryabkov då, för Kremls räkning. Men ansvaret för konsekvenserna av en sådan eskalering kommer helt och hållet ligga vid Kiev och dess västra prokuratorer, ett bra namn också, eller bra ord som man kan använda. Sådär. Ja, vi kan väl konstatera att det måste ju naturligtvis förklaras att det sitter hårt i bakändan här, alltså på riktigt, om det blir något. Sådana här halvvarianter alltså. De som tänker kliva i, de får finna sig att då får de kliva i också. Det är så. Det måste ju liksom verka lite, en viss avhållsamhet bör iakttas om man inte menar vad man säger. Och det här med som CNN håller på med i det sammanhanget, det är ju liksom skräckporr. Varken mer eller mindre. Och skräckporr bemöts med fördel, med fasthet i så motto. Och det finns ingen anledning att vika sig för sån skit helt enkelt. Österrikes hälsominister, han är därför lite sliten för de här sammanhangen. Ja, liksom, det tar sin tribut helt enkelt, han vill inte bränna ut sig. Och ja, det är dags att avgå, tänkte han då. Och ja, vad ska vi säga om det egentligen? Det är väl inte sådär, ja, i den värsta hälsokrisen på decennier behöver landet en hälsominister som är 100% i form då. Det är inte jag för tillfället, säger han då. Och han har inte haft en ledig dag på, ja, över ett år. Och det är ju väldigt synd om honom då. Det är jättejobbigt helt enkelt. Och det, man behöver inte så livlig fantasi för att föreställa sig att det kan finnas fler skäl än just utbrändhet för hans vidkommande som gör att han väljer att avgå helt enkelt. Det är ju inte sådär helt omöjligt att tänka ut vad det skulle kunna vara för någonting då. Alla är naturligtvis inte bara bra i Österrikes regering och alla är inte bara dåliga. Så det är dock, i Sverige gäller inte den sådär tesen. Jaha, och Johnson & Johnson har lite oflytt med vaccinet. Det ska då bli blodpropps utredning då, precis som i AstraZeneca-fallet. Sen det här dök upp då för en 25 timmar sedan eller kan röra som, så har det här accelererat högst påtagligt. Och ja, det verkar lite grann som att men det här visste man faktiskt redan, men okej då. Vi låtsas som att vi inte förstår det då. Vi kör på så. Det, ja. För teaterns skull, så teaterpjäsen. Så spelar vi med för att det här ska gå i rätt takt, kort sagt. Jaha, och det var inte så bra då. Då kanske det inte var så bra för aktierna där. Det gick inte som med Jack Ma's Alibaba-aktier direkt i den ändan. Det gick lite annorlunda av någon anledning. Obegripligt vad det kan vara. Kommun ska kompensera 165 drabbade i det stora PFAS-målet. Jaha, skriver Aftonbladet. Det var speciellt. Det handlar alltså om man har förgiftat dricksvatten eller grundvatten och såna här grejer. Då, som är, ja, genom militär verksamhet och genom, ja, skumsläckning och såna här grejer. Och det där är lite intressant, för 1976 så tog man bort tjänstansvaret. Det här, det går ju, och det tuffaste som kan drabba offentlig förvaltning ur ett, så att säga, man kan ju inte säga straffrättsligt, för det är ju inte det, men ja, så att säga, det sämsta som kan hända, det är att få en prick i KU då, en prick liksom. Ja, och precis som det gjorde någon skillnad på Peter Hultqvist liksom. Ja, nej, men skämt åsido då, och det här är någonting som är lite lustigt, därför att de här som har väckt talan då, som jag förstod det då, så var det då en grupptalan då. Och där fastställer man ju då att det här är faktiskt så det har gått till, och man har då fastställt att det, man är ansvarig då från kommunens sida i det här. Och sen är det ju då med svensk skadeståndsrätt som av naturliga skäl har hållits på en nivå som passar Investor i det här sammanhanget. Det har ju aldrig blivit några sådana här stora viten på någonting. Alltså den som har klämt fingrarna i brödrosten i USA, han får ju mångfalt mer ut än vad
till exempel de neurosedynskadade fick här i Sverige. Och så är det ju liksom, svensk skadeståndsrätt ser ut som att göra av en anledning. Och den anledningen är den, alltså det är anledningen till att Robert O'Brien säger som han gör, vad det handlar om svenska rättssystemet. Och nu ska man alltså spika fast där man ska stadfästa att det finns ett rättsligt ansvarsförhållande. Men sen kan man ju säga så här, de får ju betalt för rättegångskostnaderna i första instans, men så måste ju säga att det utgöra vidare, domen här, det måste utgöra vidare rättslig grund då för en skadeståndstalan. Och sen kan man ju säga så här, som processrättsligt så kommer det naturligtvis, det kommer ju bli överklagat såklart för att bromsa det här skiten. Men andemeningen i det här och vad som är syftet med de här verksamheterna, det är ju så att säga att folk ska se att så här kan inte vi ha det. Det svenska rättssystemet är ett jävla skämt. Och i den mån man inte begriper det så kommer vi strax fram till att det faktiskt erkänner man ju då. Vilket på ett mycket märkligt. Och det är ju inte den så att säga, mest blyga Stockholmsbyråkraten som kliver fram i de här sammanhangen. Det är ju faktiskt så. Och ja, det är Blinken, han säger att Kina, ja, ni gjorde inte vad ni skulle i det här med covidiotin. Peking säger att det gjorde vi visst. Men gjorde ni? Det är precis som man pratar om varandra. Eller pratar om en tredje part som inte finns med i rummet. Och Lena Hallengren säger, vi måste gå till botten med det här. Det kan man säga, Lena. Hon kommer gå till botten med det här, det är alldeles säkert. Det är ingen diskussion om att Lena Hallengren kommer hamna någon annanstans än på botten. Det är fullständigt uppenbart. Och det kommer en otrolig mängd människor också göra, som har medverkat till att upprätthålla det här jävla spektaklet och som har underlåtit att agera för att stoppa det här jävla eländet. Alltså de kommer aldrig få allmänhets förtroende med mindre än att de faktiskt gör en gedigen insats som folk kan notera och ta till sig att de gör. Det går inte. Det kommer inte, nej jag visste inte, jag lydde bara order. Ja, men det gick inte och det kommer inte gå den här gången heller. Det är långt gånget om Biden inbjuder Putin till en liten samtalsrunda då. Angående de sönderfallande relationerna mellan USA och Ryssland. Och det blir lite konstigt huruvida det stämmer eller inte. Det är vi väl inte riktigt på det klara med. Men det verkar i alla fall vara någon substans i det i alla fall. Och det är ju... det ska hållas förhandlingar då, sägs det. Det ska ju hållas då på ett sätt där inte någon av parterna kan uttrycka sig ifrån en position med ett överläge, utan det ska ju så att säga vara ett likställt samtalsklimat där. Och ja, det kan ju bli ett tredje land då, och kan det vara ett neutralt kanske. Finns ju inte så många att välja på då i så fall. Det kan vara det ena eller det andra, eller ja, det spelar väl ingen roll eftersom båda styrs av samma egentligen. Men SEB är i alla fall restriktiva med kryptoteknikföretag och risken för penningtvätt bedöms vara hög. En fantastisk slutsats från SEB som själva överhuvudtaget aldrig har haft någon beröring med den typen av verksamhet någonsin och faktiskt dessutom befinner sig i en företagsvärld där den typen av beteende aldrig har synts under hela historien någonsin faktiskt. Det är världens moraliska föredöme och har ingenting med Ålens skärt och Wallenbergs ord och så vidare och så vidare. Eller mer räddade av det kalla krigets uppkomst än av den egen förbättrade affärsmoralen moralen och så vidare och så vidare och så vidare. Så här. Ja, men hur som helst, nu är de mot penningtvätt och det har ingenting att göra med Bill Browder och så, för han är faktiskt en bra kille och så vidare. Ja, vad ska vi säga? Det är som det är. Och på tal om bra killar, Kristina
Stenbeck dumpar sin fars livsverk. Nu var det väl inte kanske Jan Stenbeck så mycket i botten på den, utan det var Hugo Stenbeck i botten på den. Och det kan man väl säga, Hugo Stenbeck var ju advokat åt herr Wallenberg och satt ju då med i en rad olika sammansättningar. Och det kan ju vara kul att känna till kanske, eller bra att känna till, att det här är ju liksom inga jättesfärer på det viset. Jag skulle väl nästan kunna säga att Kristina Stenbeck sitter och försvarar sig. Så. Och det är ju säkert inte utan anledning då. Och det här börjar ju då med Krygerkraschen då till exempel. Det började inte alls då naturligtvis, utan det här var ju en planläggning som var gjord långt innan naturligtvis det också. Och Jan Stenbeck då, han kom, eller gick i gymnasiet i Gävle då till exempel, och han bodde då på, eller de bodde i Gävle också då mycket. Och vad ska vi säga, de här, och där fanns det någonting som hette Korsnäs då, eller? Och det här var ju då liksom själva, kom utgöra kärnan i själva Stenbecksfären då. Och ja, det finns en massa historier kring det här. Och Och 1932 var Hugo Stenbeck en av utredningsmännen för att finna nya vägar att avveckla Krygerkoncernen. De andra utredningsmännen var generaldirektör Torsten Notin. Man kan säga att Torsten Notin, det är Torsten Notin i Karl Gerhards visor alltså. I, ja, det var ett palats av Tessin, sitter som en påve här Torsten Notin och så vidare. Wallenberg umgicks han med i år, kung ringde till Torsten när kronan blev tung, allt det där med Haijby-affärer och allt sånt där. Så, och jag tyckte ju att Torsten Notin var jättebra. Det stod en bok där, hans memoarer står där uppe någonstans, va? Och ja, och det är de som slutar så här liksom, att det svenska folket är dömt att upptäcka att dess välstånd är offrat på den falska solidaritetens altare. Johan, jag tyckte han var bra från början, men så här med facit i hand, jag förstår att han visste det och så, det är solklart att han, men han visste det från fel håll, alltså vad jag tänkte mig från början. Hur som helst då i alla fall, det var Torsten Notin, det var professor Martin Fehr, det var Erling Browald, det var han som skrev Malmöavtalet 1925 då med tyskarna då. Och det var ju bara det att de malmkvoterna som skulle levereras, det hade man ju inte då. Men det här skrevs ändå med folk som hängde ihop med nazistgubbarna då. Och det var ju lite sådär speciellt kan man säga. Faktiskt uppbackningen till dem i Tyskland skrev under de här. Och det var gjort tidigt det här. Och jag frågade någon gång i Socialdemokraterna, men det var inte konstigt det här. Och Notin var väl med där också då. Och ja, vad ska man säga? Och bankdirektör Jakob Wallenberg då. Och ja, den här utredningen då som de gjorde en gång i Krüger, det gjorde då herr Stenbeck till en av Sveriges mest kända affärsjurister. Han blev så känd och det försvann papper ur den här konkursen, så han fick vidkännas lagens långa arm. Inte under några mer dramatiska påföljder, men ändå, han gjorde inte riktigt vad man skulle kunna förvänta sig av en advokat i de sammanhang. Men som sagt, det var på rätt sida om staketet på den tiden, och därför så blev det lite som det blev också. Och då har vi inte sagt för mycket eller för lite i den delen. Och det är sånt som ni faktiskt bör sätta er in i, för det är sånt som kommer spela roll, och det är sånt här som Karl Gerhard har skrivit miljoner grejer om alltså. Han har skrivit mycket som helst, och det är ju riktigt så halvtråkigt att vi inte, ja, har kommit längre. Men det är bra det vi har gjort i alla fall, och det kommer att bli jättebra. De andra fattar inte alls vad det här handlar om. Någon. Och jag kan säga att amerikanerna, de, i dagens läge och Ivar Krüger, det kan ni ju försöka med. Det kan ni försöka med. Jaha, hur går det för Amazon i Sverige då? Ja, ganska mycket pannkaka skriver man i Ny Teknik, och det var ju lite, ja, konstigt, men kunde de inte räkna ut det? Hur fan alltså? Marknadsstrategerna, vad gjorde de? Sov de på jobbet? Eller kan det vara så? Jag hade ingenting med det att göra överhuvudtaget. Kanske något annat. Man kanske ville ha en jävla massa serverhallar här under en förevändning då, så att säga. Ja, för det är definitivt knöligare att hämta serverhallar här än i USA för ett amerikanskt företag sådär, och då måste man ju sälja dem lokalt här då i alla fall, annars blir det ju svårt. Då säljer man lokalt och då kommer ju någon att köpa dem. Vet man aldrig vem det kan vara. Och så vidare. Sådär. Och här har de den där fina FRA-lagen dessutom. Ja, ja, det är ju lite sådär speciellt. Och det är väl
lite, ja, tråkig historia. Att inte det här går sådär snabbt nu som man önskar. Men samtidigt är det bra. Det får inte gå för fort. Det kommer att bli en katastrof om det här går snabbare än vad som går att kontrollera. Och otålighet är ingen dygd och vän i såna här tider. Så är det. Och det måste man komma ihåg. Det gäller oss alla. I USA så tycker då en före detta CIA-direktör att det här med bitcoin och krypto, det är någonting ganska bra. Och de som inte tycker det är bra, de är rätt dåliga. Och då kommer väl osökt frågan in då, eller reser sig då, att använder CIA bitcoin för att betala med? Ja, man kan ju säga så här, om de använder sig av det så lär det inte vara så många som sätter dit dem i alla fall, så mycket helt säkert. Så på ett eller annat sätt kan man ju säga, det är ju ett fiffigt sätt för dem att finansiera den, eller finansiera den illegala verksamhet man bedriver och ha en egen liten valuta för det. Det skulle kunna vara en tanke. Faktiskt. Och ja, det handlar ju mest om att man ska locka folk till den här grejen, för den ökar ju pris så att säga då. Det är ju ännu mer praktiskt. Man behöver inte ens göra något för att, och de här, ja, så att säga, opinionsbildningsresurserna, de har man ju redan. Men det blir fantastiskt billigt och bra det där. Faktiskt. Ja, det är tråkigt med prins Philips död, tycker ett allt färre antal människor tydligen. De skrek mest över i USA, eller i England, förlåt. Så, ja, massiv tittarkritik mot BBC. Tog upp allt utrymme och ja, den största reaktionen någonsin under BBCs historia. Och det är väl ungefär ett tecken i tiden skulle man kunna säga då. Det är inte alltså inte lika många som tycker det här är lika tjusigt, och det här börjar bli rätt solkigt skulle man kunna säga. Det, ja, glansen har falnat. De här figurerna får ett lätt bedagat utseende helt enkelt hos allmänheten, och det är ju faktiskt inte någonting annat än rättmätigt tillkommet. Det kan vi väl vara på det klara med i alla fall. Jaha, och i Indien är det nya uppgifter om Scanias ministerbuss. Det handlar om utor där i Sverige naturligtvis, och det har varit någonting som man haft ögonen på under en längre tid, uppenbarligen. Det här har spelats och det har varit många inblandade i sina respektive roller, och de vet inte om vad andra gör och så vidare. Men det här har så att säga rört sig uppifrån och ner också. Det finns med all säkerhet även sådana inslag i den svenska statsapparaten. Dock förmodligen inte på det sätt som de allra flesta väntar sig. Men naturligtvis är det ju så att tjuvsmälla biter bäst. Och det kunde garanterat de människorna som håller på med det nu räkna ut. Men det är så att säga inte den stora frågan. Det är någonting som ändå bara måste fortgå för det här inte ska spåra ur fullkomligt. Och vi ska ha stormningen av Bastiljen här, och där det kommer inte bli något bra. Alltså, så det kan vi glömma. Och samtidigt är det så att det ska inte vetas om, för det är ingenting som folk ska förvänta sig överhuvudtaget. Det är bara liksom minskad friktion helt enkelt. Den här förändringen kommer nerifrån eller så kommer den inte alls. Allt handlar om opinionen, den allmänna opinionen, det är vad det handlar om. Människor ser, människor förstår, människor begriper i en allt snabbare ökande omfattning. Det är bra. Så, och ja, det är största hotet mot, ja, Federal Reserve är cyberattacker. Och det är det största hotet då mot den amerikanska ekonomin. När Federal Reserve säger så, då är det ju någonting som är riktigt tokigt. Men det gäller bara där då, eller? Det är ingen annanstans. Det skulle inte gälla den svenska Riksbanken eller
Eller är det så att centralbanker har sämre skydd och i allmänhet och Fed i synnerhet kanske? Fed kanske inte är en nationell säkerhetsangelägenhet för någon i USA, eller hur tänker de här liksom? Ja, ni ser själva, det är inte menat att skapa annat än vad det skapar om man tänker efter. Annars kommer man fortsätta gå runt sin lyxstolpe. Det är den delen. När James O'Keefe pratar med Sean Hannity så handlar det om projekt Veritas. Och det här handlar ju om vad CNN håller på med. Och det är ju liksom inte så mycket att diskutera om. Något jävla oberoende, det är ju som att titta på Expressen eller Dagens Industri eller Svenska Dagbladet, så är det så. Dock har man i CNN-fallet då valt att driva på i samma folla rätt långt. Nu kan ju liksom alla konstatera att CNN, det är ju tvärdåligt rakt igenom. Och sen att de är då strategisk partner med Expressen, det var ju nästan inte att vänta sig något annat då. Eller rättare sagt om, med avseende på den geopolitiska signifikans som Ericsson och Red Bee och de här utövar, så hur skulle det annars kunna bli? Det är fantastiskt, och det här går ju bak gammalt som ni vet, och information var vad det var redan då, och det var bra att ha telefonerna och så vidare. Jaha, i maj så sa Mike Pompeo att det fanns enorm bevisning för att Wuhan-viruset spreds från ett labb, och han blev ju då naturligtvis retad för det uttalandet. Och för 3 veckor sedan så säger då en Dr. Redfield öppet, alltså offentligt, att det är så helt enkelt. Och nu håller till och med CNN med, och det kan man ju säga är lite speciellt. Man gör båda delarna. Det är ju anmärkningsvärt. Och det innebär i sin tur då att det här är någonting konstgjort och det är skapat. Och vad ska man säga? Klassningen som biologiskt vapen ligger ju inte så där svin långt bort, kan vi väl säga. Men för att få lite fantastisk, magnifik målbelysning så var det falska testsvar som pausade curling-VM då. Och det kan man ju säga är lite originellt. Pausade curling-VM? Jaha. Det är väldigt sällsynt, men det händer vid testning eller testningsprocessen att prover kan bli kontaminerade med falska positiva prover som resultat, uppger WCF. Förresten, i söndags spelade slutspelet klart och det svenska laget blev världsmästare för 3:e gången i följd. Jaha, ja, men det var väl fint. Det fick med Sverige där också då. Och men som sagt, SVT står inför vad de står inför. EU kommer inte förnya avtalen med AstraZeneca och Johnson & Johnson. Det var ju inte sådär jätteotippat. Och Iran säger att man tänker då fortsätta med de här kärnkraftsutvecklingsinsatserna. Och man kan väl säga så här, på tal om då att upprustningen måste fortgå till dess att människor inser den verkliga innebörden av atomvapnet, att Israel har inte officiellt erkänt innehav av kärnvapen men uppskattas ha mellan 75 och 400 kärnvapenspetsar. Alltså. Ja, de lär inte ha så många bärare, om vi säger så. Och erhåller strategin nukleär ambiguitet. Nuclear ambiguity, varken bekräfta eller förneka innehav av kärnvapen, betyder det då. Men kommer det ju att använda dem i anfallande syfte, utan snarare som ett avskräckande hot då, enligt Wikipedia. Ja. Mm. Och då reser sig den här frågan som vi sa nyss här då, eller tidigare då, att frågan om hur kärnvapen ens kan användas i ett anfallande syfte, hur går det till liksom? Skjuter man dem på en plats eller så springer man dit till den platsen och kollar att alla är döda eller utövar markkontroll, eller hur fan går det till liksom? Ja,
i anfallande syfte. Och så lika naturligtvis då, med vilket syfte kan man använda de här överhuvudtaget då? Om man försvarar sig, man kan inte gärna skjuta kärnvapen på egen mark liksom, det verkar ju inte så bra. Nej. Det verkar inte bra. Det verkar svårt att få till det med de där effektmässigt och i förhållande till vad folk tror det är. Det är ungefär som elbörsen. Som jag tycker ni ska fundera på, vad är det för någonting egentligen? Det går inte så att lagra el på något batteri ute i skogen liksom sådär. Så kan man säga att det är ordnat. Det är någonting med de där kärnvapen som inte riktigt stämmer helt enkelt. Någonting konstigt. Och vi kan säga så här, det militärindustriella komplexet har tjänat mycket pengar på det. Det är alldeles säkert. Och det blir naturligtvis blåsigt nere i Argentina nu helt plötsligt. Och det ska provas bärare där då. De här som bär fram de här laddningarna då. Och det kommer här samtidigt som det här vi sa nu med Iran. Och det här kan vi väl säga är någonting som vi har tjatat om ganska länge. Så här skriver vi 2015 i det här avseendet om Falklandsöarna. Sen finns det en massa om Boris Hagelin, eller familjen Hagelin och Dagmar Hagelin och hennes far som var köttproducent och så vidare. Och så vidare, och kopplingarna till kryptograf och kryptografs roll för i Falklandskriget och den här killen som hade hand om, ja, från Argentinas sida som blev fälld för mordet då på Dagmar Hagelin. Och det är en massa såna grejer. Men det finns det, bara ta bloggen och ja, sök på Hagelin eller sök på Falklandsöarna, eller det är lätt att hitta. Hur som helst, här skriver vi 2015. Så vi antar att konflikterna kring Falklandsöarna kommer att eskalera inom kort och som en konsekvens av detta. 2015 redan alltså. Ja, Ryssland och Argentina kommer att samråda om hur de använder de nationella valutorna i ömsesidiga handelsöverenskommelser. Så har Rysslands president Vladimir Putin under en presskonferens med sin argentinska motsvarighet Cristina Fernández Kirchner. Vi kommer överens om att hålla omfattande samråd i frågan om att använda nationella valutor tillsammans. Ja, men stater Ryssland har inrättat liknande system med Kina, Iran, Egypten och Turkiet för att skära ut den amerikanska dollarn, den så kallade mellanhand som används i de flesta internationella affärer. Och ja, vad ska vi säga, det gick att se det här 2015 redan, och det är ju 6 år sedan då, så där kan man ju tycka hon borde avgå och komma tillbaka, Cristina Kirchner, i den meningen. Och det tycker vi var trevligt, för vi tycker faktiskt hon är en frisk fläkt i de här sammanhangen. Och ja, nu är vi där igen, helt enkelt. Och det var lite längre väg förmodligen än vad de hade tänkt sig också, kan man tänka sig. Men ja, det måste ta den tid ett tag och det måste spelas ut. Nu är det inte frågan om de här åratalsskillnaderna som det vad då? Men ja, det kan väl slå någon vecka, dagar hit och dit numera. Det är i alla fall mycket klarare och mer tydligt så än vad det har varit någonsin tidigare. Jaha, och årets influensaepidemi verkar utebli. Helt otroligt alltså. Säsongsinfluensan har fortfarande inte kommit igång. Vilket beror på restriktionerna för covid-19 inom Folkhälsomyndigheten. Men det var gruva salt på det, kommer vi få se här strax. Sedan i början av oktober har totalt 20 fall av influensa bekräftats och 75 000 analyserats. Då. Normalt brukar vi närma oss toppen för säsongsinfluensa så här år, men nu har vi ingenting. Det är helt otroligt, säger Mia Brytting, mikrobiolog på Folkhälsoinstitutet, till DN. Ja, fantastiskt. Alla andra sjukdomar och hjärt och lung och hej och hå har bara försvunnit i det här. Det måste vara den största välgörande insatsen någonsin som den här covid-19 skapar. Och man kan väl säga så här istället då, att vilket under över alla under. Det kan väl ändå inte vara så att influensabusinessen är en del av vinstmaximerande företagsstrategier, typ som glasmästarens barn. Aha, skulle det kunna vara så? Det skulle kunna vara så. Faktiskt. Det ska man kanske också tänka på.
Ja, och då kommer vi in då på finalen då lite grann här, och det är ju magnifik final idag. Det gäller kontantnalle och vi önskar honom hej då helt enkelt. Och han är gammal chef för säkerhetspolisen och gammal rikspolischef och dessutom är för alltid hedersordförande för Interpol. Och så har han varit chef för Tullverket också naturligtvis. Och han har varit, han är naturligtvis ämbetsman alltså. Och han är ju fantastisk. Jag är gammal chef för säkerhetspolisen och gammal rikspolischef som känner igen krafterna minsann. Dock inte som RF-ordförande i vilken roll han uttalar sig nu eller uttrycker sig nu. Och ja, man kan säga att vår verksamhet kan förefalla mer idyllisk. Men det här handlar om, det är om att misskreditera schyssta svenska idrottare för att rättfärdiga sitt eget beteende med fusk. Vips så har kontantnalle hoppat in i dopingfrågan. Och då kan man säga så här. I och med det här så kan man tänka sig att nu kommer de här dopingfrågorna bli något annorlunda hanterade. För kontantnalle, han tillför inte förtroende i de här sammanhangen. Under inga omständigheter, om vi uttrycker oss lite blygt helt enkelt. Och det här kan man ju leda tillbaka till enkelt nu faktiskt. För vi skrev ju då här förleden. För kontantnalle, han drar liksom till med att det här beror på att det finns en massa mystiska ryska hackare inblandade i det här. Och det är samma ryska hackare som ligger bakom hela soppan med hackandet av DNC till exempel då. Och det här är jättespeciella grejer alltså. Och inblandningen i Uranium One-affären och så vidare. Och det här är jättespeciella. Stort så, och att kontantnalle gör så här just nu, det är faktiskt riktigt speciellt alltså. Och vi kan väl säga att det blir inte så himla lätt för det här kontantupproret då, eller vad säger jag, det här andra, ja, whatever det heter nu, det blir ju inte så där jätteenkelt för dem att ha kontantnalle i båten nu. Det kommer bli en katastrof alltså. Här sköt alltså hela dopinggrejen alltså. Det sköt han i sank på en sekund där alltså. Genom att anklaga de här påhittade hackergrupperna som har alltså det är ju inte så att inte kontantnalle vet att Russiagate var en bluff med Christopher Steele och de här grejerna, och det här sitter ihop i Brookings bakom, och det sitter ihop Atlantic Council bakom de här grejerna. Det är som, ja, det är som det är, och det är Robert Kagan, det är Victoria Nuland och så vidare det här i all oändlighet. Och så Carl Bildt och det här. Och herr Åström också för övrigt. Men och att han gör som han gör nu, det blir ju effekter av det. Det blir all hans trovärdighet. Blir ju liksom lite konstig. Jag menar, han kan inte vara beredd att ljuga om något så in i helvete flagrant. Jag menar, det står ju med att i sådana fall är han fullkomligt imbecill. Och det är mycket oroväckande att man då har blivit allt det han har blivit. Alltså man kan inte vara liksom numera då hedersordförande för Interpol på livstid och allt det här andra, rikspolischef och säkerhetspolischef. Alltså någon enda instans borde ju rimligen ha kunnat identifiera en viss problematik med det här. Om inte märker väl. Han faktiskt blåljuger rakt av. Det där är inte mycket att chatta om alltså. Och ja, jag föreslår att ni sätter er in lite i det här, för att det är ju liksom, jag tror inte det blir så mycket mer när vi ska säga, ja, när det gäller när en ämbetsman inom Stockholmsbyråkratin ska falla. Det ska möjligen vara alldeles strax då som en annan sån ämbetsman dyker upp. Och det är Cozy Bear och Fancy Bear och kontantnalle, och det är mycket nallar och, ja, vad ska man säga, Panda Electronics och det här. Det är en riktig björnkramsföreställning, björntjänstföreställning. Så. Det är också så att rättsstaten ska stärkas med goda exempel, och det är inte exakt vem som helst utan det är Hans Dahlgren. Och det är EU-ministermöte på gång.
Det här får man nog säga är ett av de mest speciella, ja, så att säga, speciella företeelser överhuvudtaget, skulle vi väl uttrycka som. Att man, Hans Dahlgren, alltså, det är, han menar alltså att det är inte så jättebra på alla håll i EU det här med rättsstaten, som måste stärkas. Man skulle kunna säga så här att, vänta nu, vad sa han, den nationella säkerhetsrådgivaren från USA, han med ASAP Rocky rättegången, så där handlar inte så mycket om ASAP Rocky, det handlar om det svenska rättssystemet. Jaha, men, eller kan ni, det kan inte hänga ihop då, eller hänger det ihop kanske det rent utav? Kan det vara så alltså? Och sett ur perspektivet av det vi har tidigare gått igenom idag, så är det väl inte så där. Det får nog vara så egentligen. Ja, hur som helst, Hans Dahlgren hoppas att nästa veckas EU-ministermöte ska leda till rättsstatligheten förstärks eller stärks i medlemsländerna, det säger han till Europaportalen. På agendan står en diskussion om rättsstatligheten. Denna gång ska man diskutera läget i Tyskland, Frankrike, Spanien, Irland och Grekland. Enligt ett index ligger tyskarna bäst till i Europa, medan grekerna ligger allra sist. Nu ska vi se här, de ska diskutera under samma möte både de som ligger bäst till och de som ligger sämst till. Okej. Okay. Mm. Sen beror det på syftet naturligtvis. Vad det här är för någonting. Vems syfte tillgodoser de här olika rättssystemen. Och om de ska vara så att säga kompatibla med varandra, då måste ju så att säga vissa bärande delar vara kommunicerbara då. Annars går det inte så bra. Och jag är säker på att tjänstemannansvar, det måste finnas någon annanstans, men inte här. Till exempel. Att ha folk som åker runt från Telia och mutar diktatordöttrar och sådär och Selavi liksom. Ja, Dahlgren vill att fokus ska ligga på att lyfta fram det goda exemplet snarare än att kritisera länderna i botten på listan. Det tror fan att han vill det alltså. För när det uppdagas vad som är vad mellan skål och vägg, då kan man säga så här, då blir det inte så roligt att heta Dahlgren. Och det får man väl unna honom helt enkelt. Han har förmodligen inte hamnat där utan anledning i de här sammanhangen faktiskt. Och det är väl ungefär som Göran Persson kallar tillbaka till socialdemokratin. Tro ingenting annat. Hans Dahlgren och Göran Persson känner varandra, kan jag uttrycka så. Det som så i alla fall. De har varit tillsammans förr i samma gäng med samma syfte. Och det handlar alltså om allting från hur man tillsätter domare i högsta domstolen. Man kanske inte ska ha då Björn von Sydows morsa sittande i 200 år och pekar på vilka domare som är lämpliga. Tullia von Sydow där. Det kanske är lite dumt helt enkelt. Och det handlar från det då till hur rättegångsprocesserna går till och så vidare. Det är en sak som jag kommer nämna, säger Hans Dahlgren. Och det kan man väl tänka sig att han nämner det. Det är väl för att de andra ska titta på hur det fungerar i Sverige, kan man ju tänka sig. Om inte annat. Det är ju bara som det är. Och det kan bli lite tjurigt för Dahlgren med tiden att förklara det här. Hur det här kommer sig och varför det är nödvändigt att ändra sig det här. Och när de dessutom börjar förstå det här med telekominfrastrukturens roll för den djupa staten och för deras egna länder då i en större utsträckning, så kommer naturligtvis den utlandsbaserade aversionen mot Sverige, den kommer att få en viss tillväxt helt enkelt. Och sen blir det då strömavbrott i Texas igen då. Och det är ju som det är, och det har vi skrivit om förut då, så vi tycker man ska bara skriva så här A, B, B, mellanslag, E, R, C, O, T, R, K, alltså. Och sen får man väl tänka sig vad fan det är för någonting där. Alltså det är ju omöjligt att missa inblandningen i det här nu. Alltså det finns inte på en karta. Sådär. Och ja, Stefan Ingves, eller vår estradör, eller shaman, eller vad fan vi nu kallar han för. Eller en gycklande, uppmärksamhetsknyckande typ, kan vi också kalla det för. Och när en prisökning alltså faktiskt inte är bara en möjlig konsekvens av ett inflöde av betalningsmedel, då kan man ju kalla en prishöjning för inflation. Det vill säga,
om man vill, beroende på bakomliggande syfte, även om det inte råkar vara helt sant. Alltså inflöde, inflöde, prishöjning är prishöjning. Prishöjning är en möjlig konsekvens av ett inflöde av betalningsmedel i ekonomin. Så, men det är inte samma sak. Det är olika. En blöt trottoar är inte ett regn, men en blöt trottoar är en möjlig konsekvens av ett regn. Men de här språkliga glidningarna är alltså vad som har gjort att vi befinner oss här idag. Det är vilseledning rakt av. Och det blir inte bättre, faktiskt. Det blir mycket värre, helt enkelt. Och ja, vad ska vi säga? Man får väl nästan tycka att det har gått långt då. Vi pratar om Welander då, och vi kommer ju runt då som vanligt i de här små klippen då. Och det kan vi väl säga så här att nu när Svenska Dagbladet är tvungna att säga som de gör nu, eller skriva som de gör nu, då är det vad det är, va? Och när man till och med, ska man säga så här, att expertmyndighetens uppgift är inte att filtrera, vinkla och förpacka. För att få belägg för historierevisionismen räcker med att gå tillbaka till valfri presskonferens. Det handlar alltså om covid-19, alltså, och Tengil. Valfri presskonferens från pandemins första våg, och jämföra med vad som sägs idag. Den 9 april sa Tengil då att en längre utläggning om varför det så kallade R-talet var ett smittspridningsmått av tveksamt värde. Enligt Tegnell kunde det i stort sett visa vad man vill. Ja, och därför tänker man inte redovisa det då. Och ja, sen så börjar man tillverka eller publicera dagliga skattningar och det där, och sen har det blivit så här då, att omsvängningar har inte bara skett i sak utan också i språk, som läkaren och skribenten, och noterar här nu, Benjamin Kalischer Welander. Jaha, så där, vilket oturligt namn när det handlar om språkförfranskningar, alltså omsvängningar i språket. Och han heter Welander, det skulle man ju tycka var lite komiskt. Ja. Det visas då i den här famösa tidningen Bullet In då, dessutom också, ja, med Gudmundsson och gänget då. Har Folkhälsomyndigheten genom subtila förändringar i valet av ord dragit minst 3 oförenliga slutsatser om en och samma studie av Italienresenärernas betydelse för pandemins första våg. Först hindrade sportlovssmittan i hög utsträckning. Sen hette det att den stoppades helt, och den senaste versionen är att hemvändande semesterfirarna från Alperna inte var den viktiga källan. Och om man inte förstår nu som svensk vad det här egentligen är för någonting och vad det handlar om, då måste vi inrätta i Sverige en ny utbildningsinstans med, då har man så här tjocka skjortor med ärmarna fastsydda på magen. Och så får man sitta still och lyssna lång tid på dagarna. För det här går ju inte annars. Alltså. Jag är inte säker på att det kallas för att börja tänka själv. Om man inte tar sig längre än så här, alltså, än dit. Och det kan jag säga så här, nu kommer det gå fort. Nu kommer det catch-up-effekt, som vi brukar säga också. Och det kan ju bli spännande att se. Och blir det för mycket förstås, och så spårar det ur då. Men det hoppas vi att det inte. Och dessutom är det här ledarartikel då i Svenska Dagbladet. Och den artikeln heter Sanningen hinner alltid ikapp dig. Det där är liksom ingen covid-19-propaganda, om vi uttrycker oss mycket, mycket, mycket återhållsamt. Faktiskt. Det är jävlar, det var grejer det, helt enkelt. Och många blir naturligtvis glada, och för att då AstraZeneca ska bli ännu lite gladare så slopar Danmark AstraZenecas vaccin helt. Och det var ju en fruktansvärd otur. Ja, kära vänner. Det rullar dit och lutar, och vi hann ju inte liksom sådana långa grejer, utan det är bara tätt, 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 tätt. Det är väldigt hög frekvens på det här nu. Faktiskt. Och ja, det blir vad det ska bli, och ni är fantastiska. Det är otroligt roligt att se, och det är klart att det är lättare nu när det blir så tydligt och identifieras med de här typen av sändningar och informationsinnehåll. Och ja, tack för att ni stöder kanalen. Tack för att ni blir era vänner. Gör detsamma. Tack för gåvor och bidrag på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er särskilt mycket. Och tack för att ni följer Telegramtjänsten. Med det så får vi väl önska härskapen en trevlig piglördag. Och sen får vi väl se om ni
klarar sig undan ett imorgon. Annars så syns vi på fredag. Och med det sagt, trevlig onsdag.